Ja, nu är stämningen på topp. Och då är det dags för det sista bidraget. Text och musik, Thomas Håsson. Mina damer och herrar, låt nummer 8. Värsta slagen. Bra Lita, jättebra Lita! Det är du som är stjärnan! Det börjar bra, nästan intressant. Ja, men kanske lite rädd. Vi bygger upp det nya Det kommer en riktigt vän. för vi har en halv värld så får att köra. En repetition som man vill höra. Vi bygger upp det nya igen. Och här kommer en äntligen. Spänningen stiger inför låtens poäng. En riktigt mänsklig refräng. Och det är kärlek och det är vildar. Det är ögon och tindrar. Och massa andra sköna gamla huvud som säger allt och ingenting. Och det är stjärnor och de brinner. Det är världen och den försvinner. Och tiden ska sitta som ett slag i magen. Det är ju värsta slagen. Nu blir det svårt att komma på